Sömnen brukar man få starta. Hemliga, inte så länge hemliga, mer söndagar är bäst. Vi har kört söndagar i år, men det här andra återgivet, första året så misslyckades vi få in det i kalendariet. Då var det ju därför det var svårt. Förra året så hade vi en del. Ja, det var ju stressat. Nu börjar man väga så här inne. Det är stressat att ta på där när man delar på. Ja, det är jättebra. Vi får se hur ni jobbar upp stämningen. Blir det bättre så här? Hör du mig bättre nu? Ja. Vi pratar här på den här sidan om man vill hitta en stol att sitta på. Det är inte hela världen. Jag byter inte förrän efter sommar, så det är lugnt. Du får väl kommentera det. Men bara... Varför vill jag ändra det? Ja, men jag tänkte bara att jag dumt att det står att jag jobbar på en byrå som jag inte jobbar på. Men grejen att jag gör en övergångsperiod, så det är inte fel heller. Det är bara inte rätt. Nej, inte så mycket faktiskt. Jag vet att om att den ska komma. Ja, det är inte heller. Så jag har diskuterat det inom lite fokus inom kriptokommunityt och sett vad man tror där. Man ser på det smarta är väl just att de har ju så mycket koll på socialt. Så jag tror att den stora grejen för dem är väl egentligen lån och så. Knepet är då att ha många titlar så att man kan använda någon av dem. Då tänkte jag att vi skulle ta och dra igång här. Hjärtligt välkomna allihopa in i kylan. Jag förstår att det var fortfarande lite svalt här inne när man kommer utifrån. Det är det, va? Välkomna. Jonas Klevhag heter jag och jag ska moderera den här sessionen. Hur ska plattformsjättar regleras för att stärka innovation och medborgerliga rättigheter arrangerat av Piratpartiet? Och jag har en illustre skara till, eller vi har till vår hjälp. Vi har Tove Andersson från Cryptogaris, grundare av bloggen Cryptogaris också. Det är ett nätverk. Cryptogaris är Skandinaviens största nätverk för kvinnor och icke-binära som intresserar sig för blockchain och krypto. Så om ni är intresserade av det så kan ni lättast se och gå med i gruppen på Facebook. Och stadigt växande kan vi säga. Ja, precis. Vi är 2000 medlemmar idag. Sitter även i styrelsen för medtech-bolaget Brighter och skriver krönikor om digitalisering då för DI Digital. Och snart i ett nytt initiativ också. Ja, precis. På väg. Höra mer. Vi har Britt Staxson, mediestrateg och grundare av The Blank Spot Project. Blank Spot Project. Reportagesajten Blank Spot. Som crowdfundades för 4 år sedan. Ja. Precis. Och vi har Engla Eklund som ju är ordförande för Institutet för juridik och internet. Yep. I första hand en jurist och expert på internetfrågor i allmänhet och i avlevad form också. Även om du just nu, är du inte på väg över? Jag har semester, får vi kalla det. Vi har fångat dig på semestern mellan två... Exakt, mellan två jobb. Men framförallt så driver jag en expertorganisation som heter Institutet för juridik och internet. Just nu tror jag. Digital rättighetsorganisation. Ja, välkommen. Och så har vi privatpartisten i panelen, Mattias Järnemalm, som är sakkunnig för de gröna gruppen i Europaparlamentet. Precis. Och vad behöver vi tillägga där? Ja, i gröna gruppen så sitter alltså ledamöter i olika utskott och där finns det sakkunniga i de utskotten som hjälper dem med expertkunskap i de olika frågorna. Det gör inte jag, utan jag digitala frågor är tvärutskottliga, så att jag samordnar då de olika ledamöterna som jobbar med digitala frågor och försöker få dem att säga ungefär samma sak i olika utskott. Så jag är något som en generalist på digitala frågor. Fantastiskt.
Varmt välkomna allihopa. Vi har alltså lite decentraliserat blockchain-perspektiv, vi har medieperspektivet och medborgarperspektivet, vi har det juridiska och så policynivån hela vägen upp i EU. Jag tycker det känns som en rätt så kompetent skara figurer här för att ta sig an denna ganska avancerade eller ambitiösa titel. Hur ska plattformsjättar regleras för att stärka innovation och medborgerliga rättigheter? Klarar vi det på en timme så tycker jag vi har kommit långt så här på första dagen i Almedalsveckan. Hur många är på sitt första seminarium just nu? Hur många kommer båten klockan ett? Det var några, trevligt. Det gick alldeles utmärkt. Jag tänkte vi skulle ta och börja med att försöka agendan ser ut så här, en båge fram till 3:30 eller strax före. Först prata lite grann om vad är problemet egentligen? Hur kan vi rama in det? Hur vill vi definiera det? Kanske lite olika infallsvinklar. Naturligtvis också prata om vilka lösningar ser vi för att hantera eller för att reglera. Vad är vägarna framåt och hur kan de kombineras? För att så småningom avsluta med förhoppningsvis något litet gemensamt nästa steg. Eller vad blir vägen ut? Vad blir appellen när ni går ut i värmen igen och tar er an veckan? Själv är jag inte någon expert på området. Jag är mer en allmänkunnig internetivrare och moderator i största allmänhet. Och när jag läste in mig på den här frågan så slogs jag av metaforen, eller jag fick bara en liten liknelse. Jag vet inte om det kan få tjäna som en metafor här som lägger grunden bara för att ta det till en nivå där vi inte bara behöver vara internetexperter för att förstå vad som sägs i rummet. Jag tänkte på när jag som barn lekte på lekplats. Och lekplatsen var ju då, om internet kan ses som en lekplats i dess begynnelse, där man kunde göra väldigt, väldigt mycket kul saker med bara hink och spade. Så fungerade det alldeles utmärkt. Ända tills någon kom och satte klätterställningar och gungor och rutschkanor på den här lekplatsen. Och då blev det fler människor som kom och hängde. Det blev mer och roligare kan man säga. Men det blev också lite stökigare och man fick kanske inte lika mycket plats för hink och spade. Och idag så har det här då utvecklats, ni får stoppa mig om det blir för konstigt att få här, men idag har detta då utvecklats till en sorts lager av gungor och klätterställningar och rutschkanor. Så att om man ska få någonting gjort med hink och spade idag, då måste man leta upp ganska, man får ta sig igenom de här lagarna för att hitta sanden. Och då är det så, om jag förstår rätt, att folk hamnar lite i kläm. Folk råkar lite illa ut och blir av med saker och sådär. Ni vet hur det kan vara på en lekplats. Och då tänker jag att det är några som har börjat, och framförallt börjar höjas röster, så att vi måste kalla på föräldrarna. De måste komma och styra upp det här nu så att vi vet hur vi ska hantera det, eller hur vi ska vara på den här lekplatsen. Och problemet med det, om jag har förstått det hela rätt, är att föräldrar vet inte så mycket om hur det fungerar på en lekplats. Jag känner mig lite grann som en sådan förälder faktiskt just idag, men å andra sidan så känner jag mig som en nyfiken sådan förälder. Så, Är det en rimlig metafor till att börja med? Eller börjar vi vara helt off the charts? Mattias, vad säger du? Ja, det är den säkert. Alltså, alla metaforer har ju ett värde om man på något sätt lyckas förmedla den liten som vi gör. Men jag tror att det du missar är att föräldrarna för 20 år sedan tänkte det kommer nog bli så här på lekplatsen. Och så började de sätta upp regler redan då. Och nu idag så står vi 20 år senare och inser att den bilden de hade av hur lekplatsen skulle utvecklas och hur lekplatsen utvecklas kanske inte stämt helt överens. Alltså man tittar på ämnesdirektivet eller den svenska lagen om elektroniska anslagstavlor och liknande. De är en smula föråldrade och de kanske inte riktigt kunde förutse det internet vi har idag när de stiftade de lagarna för ganska länge sedan. Så det är inte så att man kommer med lagstiftning nu för första gången och säger nu ska vi lagstifta på nätet. Utan det vi nu är i en fas där vi tittar på de gamla lagarna som reglerar nätet och så säger vi, passar det verkligen de här? Okej. Så nu föräldrarna kommer tillbaka kan man säga. Ja. Vi kanske inte ska gå allt för långt, men vad säger du, Engla, om vad vill du lägga till i den här metaforen? Är det så att vi behöver kalla på föräldrarna för att få ordning på lekplatsen? Till viss del ja. Sen tror jag också vi måste lära barnen att förhålla sig till varandra. Mm. Vi behöver att föräldrarna är där till viss del, och sen så behöver vi också att barnen hittar egna verktyg för att
leka med varandra. Ja, ja. Ja, men det funkar ju idag och sådär. Britta, vad säger du? Om din metafor. Ja, ja. Vad säger du om problemet och hur du har kopplat till? Ja. Jag hade förmånen att vara på en motsvarande festival som Almedalen i Lettland, strax utanför Riga igår. Och har fått diskutera de här frågorna länge. Alla passar 1,5 timme där. Mm. Och en av dem handlade om postdigitalisering. Och den kretsade mycket om det här. Relationen unga och vuxna och så. Det var otroligt dystopiska bilder som alla delade. Medan jag tror att de där perspektiven löser sig. Men däremot är det ju helt uppenbart att mycket måste göras. Och att internet nu efter 30 år, hela webbutvecklingen förtjänar att vi tar oss den tiden att reflektera, fortsätta värna om öppenheten och allt det som var webbens essens från första början. Men också se att något måste göras. Så koppla till Mattias beskrivning om lagstiftningen som är på gång, eller du är ju expert på hur dålig man är på att tillämpa rådande lagstiftning. Och så börjar man skrika på nytt. Men hela webben har ju utvecklats till viss del väldigt organiskt. Och det som har funnits gemensamt initialt, som många som är aktiva inom piratrörelsen, eller jag ser att någon är här från Wikimedia-rörelsen, jag sitter i styrelsen för svenska Wikimedia också, ju delar, är ju att det var ju väldigt ideologiskt baserat om en idé om öppenhet. Och där vet vi ju nu, var vi oförmögna till det? Ja, bitvis, för väldigt många destruktiva krafter tar plats och agerar. Men samtidigt måste vi ju, för mig handlar hela den här frågan om att jag känner lite att jag står på medborgarsidan och vill stärka medborgare att bli aktiva konsumenter. Och också hitta ett sätt där att webben fortsätter tjäna oss som människor i det som är kärnan. Och de dystopiska bilderna från Lettland, vad kan du ge något exempel där? Nej, men där kommer ju snabbt med den här auktoritära internetutvecklingen fram. Liksom att vi vet vad som är möjligt, och det är ju intressant, och måste vi förstå storskaligheten av det som pågår i Kina, där man testar allt med hjälp av ny teknik och alla datapunkter som gör att människor får ett betyg baserat på hur man beter sig, och det ser man som en lösning mot kriminalitet och så. Men jag har ett favoritämne i den här diskussionen, och det är ju det här splittrade internet som finns. Vi har det öppna som vi kommer ifrån på något sätt och vill fundera på hur vi kan fortsätta säkra. Sen finns det de här kommersiella aktörerna, det är väl de som är i rummet här, för att se mycket hur vi kan reglera dem. Och sen har vi det auktoritära, men det finns ju en spännande sån splinternet bok som är skriven av två forskare som ju pratar om den borgerliga utvecklingen som man ju ser mycket i Frankrike och Tyskland. Och där känner jag att Mattias kanske har inspel i, som ju handlar om att tar vi bara bort allt skräp så blir allting jättebra. Ja, det här kommer ju säkert. Ja. Så det borgerliga är inte borgerligt i bemärkelsen höger-vänster borgerligt? Nej, borgerligt, lite ordning och reda tror jag kanske. Ja, vi tar bort det här, hat och hot, och det är så lätt att definiera. Och så. Ja. Jag kände lite grann att du avvek från metaforen här. Det är inga problem egentligen. Men skulle man kunna säga då att du vill värna om barnen då, helt enkelt, i den här lekplatsen, snarare än gung och lekställningsfamiljöerna? Nej, men jag tänker mig att det man vill ha är ett aktivt föräldraskap där man liksom är genuint nyfiken på vad som är spännande. Det är inte liksom haten, hoten, rädslorna, utan bara, men vad kul, varför gillar du det här? Och så lär man sig båda. Och det där tror jag löser jättemycket, för vi måste komma ihåg att vi alla fortfarande är mitt i en resa. Det finns inga som kan allt. Inte ens vi här inne. Kanske. Ja, de kan, men jag kan inte, det kan jag säga. Tove, vad tänker du om den här inledande metaforen? Ja, eller förutsättningen. Men jag ser det väl lite som att Disneyland har flyttat in och kommersialiserat den här lekplatsen. Vilket är... Ja. Bra poäng! Där kommer jättemycket nya, roliga och helt fantastiska leksaker. Men jag tror att både barn och föräldrar står lite handfallna och säger, oj. Vad gör vi nu? Och också att det blir lätt att så här, man inte ser
det underliggande systemet för att det bara är så kul. Aha, mm. Så att kul blir ett självändamål och andra nyttor, eventuella nyttor med lekplatsen och ändamål med lekplatsen. Ja, men fritt skapande och frihet. Mm. Ja, precis. Ja, men för som jag ser det så är väl liksom det som gör att jag tycker att det här ämnet är intressant att diskutera, det är ju egentligen den stora centraliseringen av tech idag och också information, kritisk infrastruktur som tidigare har legat lokalt ligger nu globalt centraliserat och där ett fåtal privata aktörer riskerar att ta kontroll över egentligen information, nyhetsdistribuering, kommunikation, handel. Och om vi inte ser den här frågan och det problemet som kommer med det, det vill säga att man då också, för möjligheten finns ju då att manipulera den stora diskussionen. Vad är det vi pratar om? Vilka blir de viktigaste valfrågorna? Hur går det i valet? Vilka grupper tillåts växa sig stora? Vilka grupper ska ha konflikter mellan varandra? Alltså, den makten. Sen har ju Google, hade ju länge till exempel slogan Don't be evil. Den har man tagit bort idag. men även om vi får anta, liksom, kan jag hoppas att de också värnar om oss små människor, men så tycker jag att även om jag är ganska frihetlig egentligen så tror jag att ja, vi måste ha in någon slags smarta regleringar för att säkerställa att vi faktiskt har demokrati i framtiden. Så centraliseringen har vi som en idé om vad som, en inramning av vad som är problemet, och vi hade det att vi är mitt i en resa och kanske kräver lite enkla lösningar fast vi är mitt i resan och egentligen inte vet så mycket än, som några perspektiv här. När vi fortsätter diskussionen här så vill jag naturligtvis att ni gärna räcker upp handen och slänger in frågor efterhand så att vi får lite mer dynamiskt samtal här än att bara jag ställer frågorna. Är ni med på det? Ja. Bra. Och det bara viftar ni, så upprepar jag frågan, för ni hörs nämligen inte till streamingen här. Det ska vi säga ju inledningsvis innan ni börjar prata här nu det streamas det här. Så att för alla er som vill vara medvetna om det, så är ni det nu. Ur ett GDPR-perspektiv. Hur bråttom är det att vi börjar reglera lite på ordning på de här stora plattformsjättarna och på hur tjänster hanteras? Du som sitter trots allt nära agendan och besluten i Bryssel. Hur bråttom de har eller hur bråttom de borde ha? Ja, både och. Men framförallt hur bråttom de borde ha. Hur stor är problemet? Det finns inte ett problem med nätet. Det finns ju ett hundratals olika problem såklart som allt annat. Och jag tror att risken är nog att man har för bråttom, att man vill för snabbt få fram en lagstiftning utan att titta på konsekvenserna. Men jag tror att det viktiga där är att se till att man får en fungerande lagstiftning. Tar det längre tid så får man nog liksom leva med det. Framhastad lagstiftning är sällan bra. Sen så är det inte så att det är inte någonting vi börjar med nu. Alltså de senaste 5 åren så har EU kört Digital Single Market. Förlåt, jag kommer använda en massa engelska uttryck och när det blir knepigt så får ni liksom bara säga till mig att sluta. De senaste 5 åren så har EU kört Digital Single Market som ett paket med lagstiftning med ett 20-tal olika lagstiftningsakter som reglerat nätet. Under mandatperioden före dess så var det Digital Agenda som hade ungefär lika många lagstiftningsakter som reglerade nätet. Och före dess så fanns det ju då annan lagstiftning som kom tidigare, även om det inte kom lika stora paket. Så det är inte så att vi börjar reglera nätet nu, utan det har alltid pågått. Det pågår hela tiden i bakgrunden. Den avgående kommissionen har i stort sett tagit fram ett färdigt förslag för en stor ändring av hur e-handelsdirektivet kommer att se ut, som kommer nu under den här mandatperioden, som förmodligen kommer att bli det största ämnet för att prata om under de närmaste 5 åren, om vi har tur eller otur, beroende på var det landar. Mm. Så den närmaste... Alltså det är inte en relevant fråga om det är bråttom, för det sker hela tiden och det pågår och det kommer löpande ske nya lagförslag om hur nätet ska regleras. Och sen då, när det gäller den politiska processen, så är det viktigt att inte uppleva att man har bråttom, för då skapar man sämre lag än om man tar sig tid och något ordentligt utreder vad man faktiskt vill få ut av lagen. Okay. Hur bråttom är det att få ordning på det här juridiskt? Jag tror, jag är inne på exakt samma linje där, att det som händer lite när du har bråttom är att du tar ett sår och så sätter du massa plåster på den. Att du hinner säga, okej, nu har vi en jättestor debatt om hate speech. Då löser vi hate speech. Nu har vi en jättestor fråga om spridandet av terroristpropaganda. Mm. Nu händer det någonting här i Nya Zeeland. Nu måste vi lösa det här. Lagstiftning.
politiker är väldigt snabba i samband med MeToo. Vi ska skaffa en lagstiftning som reglerar MeToo. Vad är det för typ av lagstiftning? Vi har lagar och regler och vi har lagar och regler som funkar. Vi kommer säkert komma in på BBS-lagen eller lag om ansvar för elektroniska anslagstavlor, men som reglerar liksom ansvar för grupper. Det var precis en dom meddelas precis här i Sverige om att administratören för Stå upp för Sverige hade ansvar för andra personers kommentarer där och sådär. Vi har verktyg och jag tror att det är viktigt att man tar ett större grepp om frågan och inte skyndar fram quick fixes. För att det som i alla fall jag ser när man tittar på benägenheten att lagstifta, för precis som du säger, det pågår hela tiden. Men det som händer är att det går vågor. Mm. Först har vi en våg där vi är extremt mycket för att prata om yttrandefrihet, ofta triggat av yttrandefrihetsbegränsningar som sker runt om i världen. Då behöver vi värna yttrandefriheten, vi behöver värna det fria ordet, vi behöver värna informationsfrihet. Och då lagstiftar vi också inom det. Vi sätter upp gräns liksom, för att skydda den. Sen kommer vi in i nästa våg. Och nästa våg är integritetsskydd. Då behöver vi känna, oj, det blev det för mycket. Då behöver vi skydda integriteten. Och just nu är vi inne i en integritetsvåg. Vi är inne i en våg där vi är rädda för vad som händer i sandlådan, om vi ska gå tillbaka till det. Vi blir oroliga och internet i sin, till sin karaktär, det är ju svårt att stå och prata om så här, blev internet som vi trodde att det ska vara en ny grej? För nu är det inte det längre. Barnen växer upp med det här. Men juridiken är inte där helt och det är också problematiskt för att vi har nationell lagstiftning. I vissa fall så har vi EU-lagstiftning och så vidare och överenskommelser. Men vi har majoriteten nationell lagstiftning och internet funkar inte så. Så att för att värna rättigheter utifrån nationella perspektiv så måste vi hitta kreativare lösningar. Och på global, eller åtminstone EU-nivå? Ja. Ja, till viss del och ibland behövs det global nivå. Det är ju jättesvårt. Vi har pratat om att det finns liksom, den här centraliseringen av all information och liksom, vårt sätt att kommunicera, men den är ju global. Och hur gör man då när man ska ha lagar och regler som kommer in från alla olika håll på det här området? Så bara så, inte allt, inte mer bottom än att det ska bli, det ska ta styr så att det blir rätt. Men vi bollar ju med mänskliga rättigheter här, så det är otroligt viktigt att man är försiktig, för ett steg för långt åt vilket håll som helst kan ha mer långtgående konsekvenser än vad jag tycker ofta i debatten att man har respekt för. Man tar lite mer decentraliserat perspektiv, och även medborgare perspektiv, hur bråttom är det då? Att man värnar både innovativa möjligheterna och medborgare. Alltså jag tror att det är viktigt att det är bråttom med att få till den här diskussionen och att synliggöra problemet. För idag så känns det ju inte som att gemene man ens är medveten om den här problematiken. Och även, jag vet inte om vi nämnde det, men just med massövervakning som affärsmodell. Så att få till den diskussionen, att se till att det är ett gäng, alltså ett stort fokus på EU-nivå skulle jag säga, med där man också ser till att det finns kompetenta människor på plats som kommer också från tech-världen. Det är skitbra att du är där. Sen har jag träffat vissa inom just, jag var på Berlins blockchain-vecka till exempel, och då stötte jag in i en av dem som är liksom högsta beslutfattande över hur vi reglerar blockchain, och han hade precis då så sa han såhär, jag lärde mig idag vad Tangle är, och för oss som är inne i blockchain så var ju det liksom inte en nyhet, det borde han haft koll på sedan kanske åtminstone ett år tillbaka. Så att se till att... Bara för alla oss som nu sitter här och undrar, vad är det? Ja, förlåt, det är... Det är egentligen inte... Jag tog mitt ansvar. Ja, exakt. Nej, men det är egentligen inte relevant på Tangle. Tangle är liksom en annan idé om hur man ska strukturera konsensusalgoritmer för att egentligen uppnå den här decentraliserade framtiden. Så att det är inte blockchain, men det är en släkting till blockchain, kan man säga. Ja, precis. Så att från min sida så är det är bråttom att vi tar ett ordentligt grepp i den här frågan. Sen ska man aldrig ha för bråttom med att stifta lagar, för det kan bli farligt av ren princip. Men vad var det mer jag tänkte på? Jag kommer tillbaka. Britt, vad säger du? Medborgarperspektivet på Boris? Ja, men alltså dels skulle man ju önska att rådande lagstiftning, att de
att det där hade funnits från första början mycket större digital kunskap för att därmed kunna tillämpa på ett sätt. Jag är livrädd så fort man börjar skrika efter mer lagstiftning, så delar din bild där verkligen. Men jag tänker mig att integritet som en mänsklig rättighet måste vi prata mer om. Det är otroligt centralt, och ur det perspektivet tycker jag att det är väldigt bråttom. Mm. Och jag tror också att det finns en väldigt, väldigt kraft i, och jag saknar så i mycket av internetdiskussioner och var vi är nu och vart vi ska, så är det så lite inkluderande perspektiv av men hur vill jag att det ska bli, och se till att slåss för det då också. Och att bli aktiv i det. Och då tycker jag att det regleringar som jag ser framför mig, det är ju att man som konsument och användare kan ställa krav på att defaultläget kanske inte ska vara insamlandet av allt eller delandet av allt, utan det får jag aktivt välja. Jag vill att förstå mer hur algoritmerna fungerar, och att defaultläget är att jag inte får det här algoritmbaserade. Och att ha en slags etisk märkning på det här, det tror jag är sånt som vore liksom att driva på det, och att välja, och liksom vi är så fast i de spelare som finns. Vi måste ju tänka på att 56% av världens befolkning är just nu ihopkopplade. När alla är ihopkopplade, även om det inte kommer bli 100, men låt säga att det är 80, det kan också bidra till att spelarna förändras. Vi får ju hoppas att den utvecklingen som sker i de regionerna inte präglas av en kolonialism, utan att det sker på deras villkor. Och i alla de här perspektiven så vill jag se mycket mer aktiva internetanvändare. Vi spelar en roll också. Att tänka sig att jämförelsen med om det nu finns världsomspännande sätt att hantera krigsbrott och mänskliga rättigheter, med tanke på vad som har hänt med internet, så delar jag helt Tim Berners-Lees initiativ kring att se vad kan vi göra tillsammans. Och att jag älskar det tydliga medborgarperspektivet i det, och det är vad jag vill driva. Så lite för mycket retorik kring att hur skulle det se ut om alla går på det här viset, och hur skulle det se ut om vi inte stoppar detta, och lite för lite diskussion om hur vill vi verkligen ha det. Vi är så passiva, det är som att det är någon slags avalanche som pågår, och vi har ingen chans. Okay, så det är bortom att få igång diskussionen. Ja. Tove, du vill komma in lite snabbt och sen ägna. Ja, nej, men jag värnar ju också väldigt mycket om den lilla människan, och att komma till liksom nästa våg av Web3 som man pratar om, som är mer humant och mer anpassat efter så här, att skapa mesta möjliga värde för oss, snarare än att göra så beroende från kallande tjänster som möjligt, som ju faktiskt är ganska destruktivt. Men jag tror inte att vi kan förlita oss helt på konsumentmakt, just eftersom att systemen är så stora. Så vi har ju GDPR till exempel, vi kan ju klicka opt-out och så vidare. Och vi kan ju välja, eller vi känner att vi i alla fall skulle kunna än så länge välja bort många av de här tjänsterna. Men gemene man tror inte jag är tillräckligt insatt i frågan för att bry sig om att välja bort det som är roligt för något som är kanske mer hälsosamt. Så du tror inte att vi klarar av att stävja den här kul junkie på lekplatsen, utan Vi måste helt enkelt lagstifta i någon mening eller reglera det på annat sätt? Ja, jag tror att vi kommer behöva både och. Vi skulle kunna, hela Sverige skulle kunna bojkotta, och det skulle inte riktigt kännas. Liksom. Okay. Så jag tror att vi behöver komma in på en EU-nivå. Kanske inte titta på så här, hur reglerar vi internet, men hur reglerar vi, eller hur ser vi till att de företag som upprätthåller till exempel information, kommunikation, distribuering, de som också samlar in stora datasätt om oss, om vilka vi är, hur vi fungerar som personer och om våra personlighetstyper, att reglera kring dem. Där tror jag verkligen att vi behöver tänka kreativt och vara lite modiga. Så det är bara om man tittar på Kina, säger vad man vill om dem. De skulle ju aldrig låta Twitter komma in och bara vara Twitter, utan det är ju så här, ja men är ni här så får ni anpassa er efter oss. Och det tror jag faktiskt att Europa kan behöva göra också. Just eftersom att, inte på samma sätt som Kina, men däremot men Twitter, ja, det är spännande. Men låt mig bara, men Twitter är där den politiska diskussionen sker idag.
Och har man då en privat aktör som säger att nej, men nu, den där åsikten håller vi inte med om, så dig tar vi bort till exempel. Det är inte riktigt hållbart. Nej. Engla och så Mattias. Nej, men jag var från början inne på lite samma grej, men vi har GDPR. GDPR är ett stort steg i att lägga liksom grundnivån för integritetsskydd. Utan att gemene man ska behöva förstå det så ska det läggas en grundnivå. Sen krävs det absolut, för att få absolut genomslag, så krävs det att vi blir mer medvetna om att vår data är en valuta, att vi faktiskt kan ta betalt för den och att vi har rätt att få mer än kanske kul, nödvändigtvis alltid för det. Det tror jag är en utveckling vi befinner oss i. Vi kanske inte är riktigt mogna som individer, men där liksom leder ju någonstans lagstiftningen vägen, för där har vi kunnat enas om ett integritetsskydd. Och där ser man ju också att GDPR liksom smittar av sig runt om i världen på det här grundläggande skyddet. Men om vi tittar vidare på det här med att också som enskilda länder börja liksom skaffa lagstiftning och säga vårt land, våra regler, blir också problematiskt. För om man tittar på hur sån lagstiftning går till och hur den ska tillämpas i praktiken, så är det ofta att man pratar om globala blockeringsåtgärder eller geolokaliseringsteknologi och geoblockeringar. Och det är väldigt komplext, och där har vi inte liksom, där är vi inte redo än för att veta hur vi ska göra det här. Och det här pågår stora, liksom, det prövas i alla olika länder, det har prövats i Kanada, det prövas i Australien, det prövas i Frankrike, det prövas i Sverige och så vidare och så vidare. Just för att det är så svårt att säga, att sätta upp de här digitala murarna till sitt eget land och säga i Sverige gäller de här lagarna. För sen tar du med din dator och så flyttar du den och så åker du utomlands. Eller så här, hur följer lagen med och hur accepterar vi? Så det finns en lagstiftningsproblematik här. Och jag tror att vi måste titta, liksom, lagen ska sätta grundnivån. Där pratar vi om så här, grundnivån är mänskliga rättigheter, yttrandefriheten, informationsfriheten, integritetsskyddet. Vi har de här grundläggande rättigheterna. Men sen så på det så tror jag att vi måste lägga liksom hela medborgarperspektivet, men också vilka på frivillig basis samverkansfunktioner det kan finnas. Det finns sådana exempel på EU-nivå där till exempel hate speech-frågan har man försökt börja reglera genom en code of conduct istället och prövar den vägen. Det finns nej, på EU-nivå. Ja. Och det finns också utöver en sån code of conduct som du säkert vill kommentera på. Men så finns det ju också att man tittar till exempel på nu håller ju Facebook på, som kallas i amerikansk media, för en så här Facebook Supreme Court, där de ska ta in oberoende experter som ska ha någon form av liksom överprövningsinstans för att det ska finnas en objektiv instans. Nu är det väldigt tidigt så man vet inte riktigt hur det här kommer bli, men en objektiv liksom en nämnd nästan, eller en domstol då, som ska pröva att Facebook faktiskt följer sina egna regler. Men en court, Supreme Court inom Facebook? Ja, lite så, för att man tittar på nya sätt till självreglering. Ja. Men det vi ska också komma ihåg är att jag tror att vi måste titta på nya ansvarsformer. Vi är tagna på sängen av de här liksom mellanhänderna och hur det ser ut, och vi har inte ansvarsreglering för det. Men utöver det så tror jag också att vi måste komma ihåg att vill vi verkligen att stora IT-företag, jag vet inte om jag vill att Facebooks moral ska styra mitt internet, utan vi måste hitta liksom, juridiken måste göras. Så den globala juridiska situationen gör att vi måste anta de man blockerar, så att säga, innehåll, de måste man blockera som de länder, som de lagstiftningar som blockerar mest, och det blir liksom det som... Ja, driver. Alltså den här frågan är ju så himla svår. Jag älskar den här frågan, men den är väldigt, väldigt svår. Men det som händer är ju att när du bestämmer att, vi säger att en domstol i Sverige då bestämmer att du måste ta bort innehåll på nätet. Då måste den domstolen i praktiken också bestämma, ska den tas bort från internet helt och hållet? Ska den tas bort från Sveriges åtkomst? Ska den tas bort inom EU? Alltså hur mycket ska den tas bort? Och det här har prövats i liksom 20 år på olika sätt. Började mycket med USA. Och då blir det också, ska du tas bort globalt så kommer du, lika väl som att ett nationellt beslut från Sverige sätter ribban enligt BBS-lagen till exempel, som är en svensk skapelse, kan du också kanske då, om man ska vara lite så här, om man ska se det i worst case, men ska man i Sverige kunna söka på vad som händer i, alltså ska man kunna söka på regimkritik från vissa länder, ska man kunna söka på vad som händer på Himmelska fridens torg, och så vidare och så vidare.
Tack. Mattias, du har vippat. Ja, men nu har samtalet gått vidare så många gånger, men det tänkte jag inre jag går tillbaka till Twitter. Så problemet är ju inte att de inte följer europeiska regler. Problemet är att de har 28 olika europeiska regelverk att följa. Så att, och 28 olika tillsynsmyndigheter som ska kolla att de följer regelverken. Så det vi behöver på europeisk nivå är ju en tydligare harmonisering av lagarna. GDPR är, man kan tycka vad man vill om det, men om man jämför med det gamla direktivet som då låg till grund för vårt PUL och inser att det var 28 olika varianter av PUL som gällde för ett företag som ville växa upp i Europa, som dessutom hade helt olika tillsynsmyndigheter som gjorde olika bedömningar om hur det skulle implementeras, där Sverige kanske var en av de mer hands-less-fair-attityderna till det hela. Det är klart att det blir svårt för ett företag att agera där. Och det intressanta med GDPR är att normalt så brukar man säga att lagstiftning ska vara nationell och det ska bara gälla det som sker i det landet. Och det är en grundprincip i rättsskipning som är förhållandevis sund, som funkar ganska dåligt med nätet. För att nätet är inte så här jätteavgränsat och det ska vi nog vara glada för. Så att i GDPR, EU var ganska tydlig med att de ville sätta ribban för hur det skulle funka i hela världen. Och jag tror att om EU ska fortsätta göra det, vilket nog är rimligt, så måste man vara extra noggrann med att man hela tiden utgår från ett rättighetsperspektiv och ett medborgarperspektiv när man gör den lagstiftningen. För att titta på terroristpropaganda, direktivet som nyligen gick igenom i parlamentet och säga hur skulle Turkiet tillämpa den lagstiftningen? Hur skulle Kina tillämpa den lagstiftningen? Förmodligen inte så jättebra. Då är det nog dumt att vi har den i Europa, för att vi kommer på något sätt sätta the benchmark för den mest öppna och fria lagstiftningen som finns. Och skapar vi dålig lagstiftning här så kommer den automatiskt. Den behöver inte bli sämre, den behöver bara tillämpas annorlunda i andra länder för att det ska bli riktigt illa för medborgarna. Menar du att GDPR... GDPR är ett bra exempel på hur man kan GDPR, gå fram här, även när det gäller e-handelsdirektiv. Ja, GDPR är bra för att den utgick... Alltså, nu säger jag inte att alla delar av GDPR är bra, men principen om GDPR är bra. Alltså att det är en rättighetsbaserad lagstiftning som är tänkt att gälla lika överallt. I EU-sammanhang så är det en förordning och inte ett direktiv. Och i generellt sett, all lagstiftning kring nätet, om EU pratar om det, se till så att de pratar om förordningar och inte direktiv. Man kan ta upphovsrättsdirektivet som då nyligen röstades igenom, som nu alla undrar på hur det ska tillämpas eftersom det kommer implementeras på 28 olika sätt i Europa. Oavsett att det blev dåligt så hade det varit bättre att ha ett dåligt system som man kunnat kritisera än nu har 28 olika dåliga system som vi kommer kunna kritisera. Så att jag tror att när det gäller nätet så är det viktigt att få till så att beslutsfattarna fattar att det är viktigt att reglerna gäller lika, åtminstone i hela Europa, för det är liksom det området vi kan lagstifta kring. Och problemet är att medlemsländerna vill inte det, för att Frankrike vill städa bort mer smuts på nätet och Irland vill vara mer tillåtande mot stora amerikanska IT-företag för att det gynnar deras skatteintäkter och så vidare. Så att det finns, medlemsländerna vill inte harmonisera lagstiftningen på nätet, trots att det är alldeles uppenbart att för nätanvändarna så skulle det vara den bästa vägen framåt. Ni verkar vara rätt så överens om att det behöver lagstiftas försiktigt och det ska behållas öppet så här, att förbjuda är inte vägen fram. Finns det någon motsatt synpunkt eller någon fråga från publiken så får ni gärna, ja. Jag har en fråga som du där var inne på lite grann, och det är en mer som mina konkreta saker. Så jag undrar om du ska kunna elaborera på den dom som precis kom i tingsrätten vad det gäller just en ska vi kalla det Facebook-grupp, de kallar det för en elektronisk anslagstavla, det är lite luddigt, men principen som kommer, även om man kanske diskuterar åsikterna som jag vill värna, inte för åsiktens skull utan för yttrandefrihetens skull, så den nya principen som svensk domstol har tagit fram, det är att du som anslagstavla innehavare måste förcensurera din anslagstavla. Du måste inte värna någon annans yttrandefrihet, alltså i Sverige idag potentiellt kriminellt. Så du vill att England ska utveckla lite grann domen som har kommit på Facebook? Kring detta, den rättsprincip som du och minsta svensk domstol anser ska gälla. Så strider den mot till exempel om mänskliga rättigheter och strider mot EU-lagstiftning och så vidare. Så bara för att upprepa så att det hörs även till streamen att du bad Engla här utveckla lite grann om domen som nyligen har kommit mot en Facebook-grupp eller anslagstavla, digital anslagstavla, om hur man ska ha ansvar för att censurera innehåll på den. Man kan börja med att säga att den så kallade BBS-lagen då, som är just ansvar för så kallade elektroniska anslagstavlor, kom 98. Den har aldrig, därav heter elektroniska anslagstavlor också. Men om man tänker att vi kan
översätta elektroniska anslagstavlor till i princip kommentarsfält. Och som är öppna kommentarsfält. Och om man tittar på varför man inte har diskuterat den tidigare, även om den kom 98, så är det för att den har prövats i princip en gång. Och den har aldrig lett till att någon har dömts till ansvar för det. Varför det? Jo, för den är ganska strikt formulerad. Den kräver delvis att du ska ha uppsåt eller varit grovt oaktsam, som man säger i juridiken, till att den här informationen spreds. Och det betyder alltså att man måste kunna bevisa i en domstol att du faktiskt medvetet har agerat på ett sätt för att låta de här kommentarerna ligga kvar. Eller varit grovt oaktsam, det betyder i princip att du har medvetet ignorerat att i alla fall ta reda på de här frågorna. Dessutom så måste det vara uppenbara fall av vissa brott. I det här fallet rör det sig om ett uppenbart fall av hets mot folkgrupp. Och det gör det också väldigt svårt, för att då måste man göra en prövning av när vet en icke-juridiskt skolad person när någonting är ett uppenbart brott. Och det som tingsrätten kommer fram till här nu är ju liksom inte en ny ansvarsform. Jag tyckte det var ganska givet att man skulle komma leda till en fällande dom i den här frågan. Och anledningen till det är att om det inte skulle gå i det här fallet så skulle jag se i princip den här lagen som helt utan möjlighet att vara effektiv på något sätt. Lagen har ifrågasatts ganska mycket i förhållande till e-handelsdirektivet, för att man lägger ett ansvar på en annan person. Det här är ju återigen, men titta på olika ansvarsformer, så finns det ju första hand ansvarsformen som är att du ansvarar för det du själv delar eller sprider, dina egna kommentarer på internet. Där kan du till exempel dömas för förtal eller hets mot folkgrupp eller ofredanden och så vidare. Den andra kategorin är ju ofta som man pratar om liksom tillhandahållarens ansvar. Vi pratar om nätjättars ansvar. Och sen det här är ju en ganska svensk lösning, vilket är då att du som har en faktisk förmåga över att gå in och ta bort andra personers kommentarer. Där kan man göra en skillnad, till exempel på Twitter kan du inte ta bort andras kommentarer i ett flöde, men du kan ta bort dina egna. Och i Facebookgrupper kan du ta bort andras. Så har vi sagt att man har ett juridiskt ansvar. Hur det står sig mot liksom grundläggande mänskliga rättigheter? Ja, det är en bra fråga. I Sverige har vi uppenbarligen, när vi sitter i den här lagen, tyckt att det fungerar. När man tittar på förarbetena till hur när man tog fram den här lagen, så diskuterar man extremt mycket just den här frågan om hur står det här sig mot yttrandefriheten? Och därför har man den här väldigt snäva situationerna till när det funkar. Ska vi vara ännu mer konkreta på den här domen jättesnabbt, så är det ju så att man tittade just på, skulle den här mannen då förhandsmoderera? Nej, man förhandsmodererar inte, man efterhandsmodererar. Och för att det skulle kunna leda till ansvar i de här fallen, så tittar man bara på de kommentarerna där den här mannen antingen hade blivit uppmärksammad på, hej, de här två kommentarerna är hets mot folkgrupp. Och då hade han då förhållit sig medvetet omedveten om de här kommentarerna. Och sen så var det kommentarer där han själv hade varit aktiv i att kommentera och skriva. Och då visste man att han var medveten om det. Ja, men man förstår att det är inte enkelt att reda ut. Men det var en väldigt tydlig utveckling av domen. Är du nöjd med svaret? Ja, vi har fortsatt leta. Patrik, du vill ställa på dig. Jag vill bara poängtera precis det som Engla sa nu. Det är så oerhört viktigt att BBS-lagen och annat, även vad gäller ansvarig utgivare, innebär ju absolut inte en förhandsgranskning. Det är precis den typen av lagstiftning vi har hittills i Sverige. Och det är därför nya upphovsrättslagstiftningen är så oerhört annorlunda, eftersom den kräver förhandsgranskning. Så att jag förstår att du liksom kanske har misstag eller av någon anledning sa förhandsgranskning. Det är alltså inte det vi pratar om. Jätteviktigt. Tack. Jag ska bli tillbaka till medborgarperspektivet och till det du var inne på här, som en tanke med etisk märkning och konsumentmakt. Att du anade en liten koppling till det decentraliserade blockchain, neutralt, oägt och så vidare. Skulle det finnas en väg framåt där för er del, alltså i samverkan? Nej, men jag tror ju att man inte ska underskatta vad det faktiskt betyder när det finns ett så brett internetanvändande. Jag tror absolut inte att bara konsumentmakt är lösningen, men vi ska låta fler bli en del i det här, och det kommer sig vara väldigt naturligt. Att kräva, i all sån här diskussion så brottas jag så väldigt mycket med att det blir som om det är Facebook och internet. Men alltså internet är ju så mycket mer än Facebook.
och det kommer komma många aktörer. Och här kommer vi också se aktörer som kommer leverera på det i en väldigt tydlighet, i en förståelse för jag tror att när samhällsdebatten också tydliggör vad det innebär med algoritmerna och det, så alltså, vi är ju inte dumma. Vi vill inte gå under, vi vill inte ha ihjäl varandra liksom. Och det där är krafter som också finns. Så jag tror att det här bär vi alla. Jag ser, vi får alla välja vår tårtbit vi kan jobba med. För mig är det den tårtbiten jag vill lägga all kraft på. Att få fler att känna sig delaktiga i att driva de här frågorna. Har du några bra exempel på hur det kan fungera? Nej, men då behöver vi politiker som förstår det här. Och vi behöver också själva, journalistiken bär ju ett jättestort ansvar och har varit usla hittills på att granska en sån otroligt samhällsomvändande företeelse som internet är. Det är lätt att hålla på och slå ner på alla de stora sociala medieaktörerna så som vi har sett för ett år sedan i en så här tydlig internet-backlash. Och man blir så arg när man minns hur det har sett ut, till exempel. Nu har man ju varit väldigt mycket på i relation till algoritmerna som lätt exponerar. Har du en skruvad världsbild så är det lätt att bara exponeras för extremt skruvade världsbilder. Och så toppas det med att man ska ha coola konferenser i Stockholm i höst. Ja, då bjuder vi in de som ifrågasätter om jorden är platt. Jag tycker det är spännande liksom. Så. Spännande samtid vi lever i. Men om man tittar på vad journalistiken levererade på när det här började bli helt uppenbart problem. Och det är ju att terrorister har alltid varit fantastiska på att utnyttja ny teknik. Och att gå tillbaka och se. Och ibland blir jag så här otroligt upprörd när jag tänker på de första artiklarna om James Foley. Om jag skulle visa er en bild på journalisten James Foley i fält. När han ville rapportera från världens vita fläckar så skulle ni inte känna igen honom. Men jag vet att ni alla har sett honom sekunderna innan han avrättades. För han är den första journalist vars hals skars av i en livesänd video från IS. Och när man läser de artiklarna så är det nästan mer en sån här freakshow som gör att jag går och letar reda på den här videon. Inga analyser över hur mycket tas det här materialet ner, vilket YouTube försökte med hela tiden redan då. Men det matades ju bara på. Och inga analyser av hur terrorister använder ny teknik. Så man har liksom inte hjälpt medborgarna att vara vaksamma från första början. Här finns det många sådana frågor. Och här när vi börjar se sambanden över den här bekräftelselogiken och allting som finns. Om vi bara ser till att veta mer om det utan att döda internets kärna. Liksom, det handlar inte om antingen eller, det är den här postdigitala diskussionen. Att, sandlådan du pratar om. Ja, just, mer transparens och kunskap hos konsumenten. Ja, jag tror på det väldigt, väldigt mycket. Och då måste den ju vara naturligtvis trovärdig. Kan man använda en decentraliserad logik för att göra sådan kunskap trovärdig? Ja, absolut. Men först vill jag svara upp mot det här, tror jag. För att jag tyckte att det var väldigt intressant, mycket av det som du var inne på. Och också i liksom egentligen hela problemformuleringen så tror jag att det är viktigt att se att om vi bara låter allt fortsätta i den riktning som det går, så blir en intressant fråga, tror jag, inom en inte allt för lång framtid, är så här, vad blir skillnaden mellan staten och techjätte? Faktiskt, för att vi är på väg över dit. Nu har ju Facebook till exempel släppt en ny kryptovaluta som man kallar för Libra, och då blir det en ny infrastruktur som flyttas från, eller riskerar att flyttas om den blir populär, från lokalt till väldigt centraliserat globalt igen. Och där tror jag att till och med jag, som bryr mig jättemycket om de här frågorna om integritet och så vidare, älskar till exempel Insta Stories. Jag lägger upp stories på Instagram typ varje dag. För att jag ser också så här, jag har personligen inte så mycket att dölja. Jag däremot så föreläser och skriver om det här. Men jag tror att jag tror inte att det räcker med att som sagt, jag tror att det är väldigt viktigt att vi för upp den här diskussionen på allra högsta nivå i EU. Sen är det bra om alla gemene man blir medvetna om det här också, men det kommer inte att räcka. Och sen det decentraliserade, ja, absolut. Jag tror att blockchain kommer ju som ett svar på tillitskrisen. Det kommer med ett möjligt hopp mot decentralisering där vi kan bygga
decentraliserade autonoma organisationer som egentligen inte ägs av någon utan som ägs och upprätthålls av alla användare. Ja, en snabb också brygga mer över till Mattias som viftade där. Och det finns ju någonting som är så problematiskt att vi faktiskt inte har sett vad EU kan vara för positiv kraft i det här. I just relation till de stora techjättarna och det. Att det blir så borttappat i ett allmänt politikerföraktscenario och i allmänt liksom lite så bubblande EU-förakt. Så det är därför det är så, man måste driva de här frågorna på ett sätt som också är inkluderande och visar precis varför det är viktigt. Varför GDPR faktiskt är bra ur ett medborgarperspektiv. Nu gick ju direktivet om upphovsrättsdirektivet gick ju kanske inte i den riktning som ni förespråkar här. Och nu har du kanske eventuellt sett lite läckt material kring e-handelsdirektivet och, som det spinns ut. Verkar det gå i rätt riktning den här gången? Alltså det är jättesvårt att säga. Jag har läst ett läckt utkast till den kommunikation som kommissionen kommer göra om sitt blivande lagstiftningsförslag. Så de kommer säga att vi kommer att stifta en lag åt det här hållet, så gör man en kommission kring det. Den kommer inte heta e-handelsdirektivet längre, utan den kommer heta Digital Services Code eller Digital Services Act. Enligt det här läckta utkastet som ännu inte skrivs under av kommissionen på något sätt, så det är ytterst informellt. Men tanken är att då ersätta e-handelsdirektivet med det här. I bästa fall så blir det en förordning på samma sätt som GDPR. Det skrivs där i att det nog är rätt väg framåt. Problemet är att det är tjänstemännen i kommissionen som ofta vill ha förordningar och sen så är det medlemsländerna som säger nej, så blir det ett direktiv i alla fall. Så hur långt det går vet jag inte. Men när det gäller de dominerande aktörerna så har de en intressant text där som säger att man behöver... För idag finns det egentligen regler som gäller för alla på nätet och sen så brukar det finnas undantag för små och medelstora företag från de reglerna. Och sen så finns det speciell konkurrenslagstiftning för dominerande aktörer. Och då blir det en fråga i vart enskilt fall. Google har väl fått smäll på fingrarna i ett antal olika exempel här. Om de är en dominerande aktör eller ej. Och i det här förslaget så vill man då lägga in att aktörer med en substantiellt stor andel av marknaden ska få delvis andra krav än övriga. Så att man diversifierar det mer. Och det gör att man då kan ställa krav på plattformarna i större utsträckning än man gör idag, för att man behöver inte avgöra om huruvida de var dominerande på marknaden eller ej i vart enskilt fall. Så lite hopp finns det om att det faktiskt... Det kommer att betyda att man kanske kan skapa ett system där man ställer större krav på Facebook och Google och YouTube än vad man gör på ett litet webbforum. Och det är nog ganska bra, för att det här one size fits all-modellen som etablerades i handelsdirektivet är inte alltid jättelämplig med så som nätet utvecklas. Vi har en fråga från publiken. Ja, Mattias Strandberg, Dagens Analys. Förra året så gjorde man en undersökning bland svenska riksdagspolitiker och kunde konstatera att det fanns en av 349 som hade någon form av teknisk eller naturvetenskaplig utbildning i grunden. Jag hade ingenting av det hållet. Och de här ska då reglera för att stärka innovation och medborgerliga rättigheter. Samtidigt som man nu kommer fram till att man ska ha språkkrav för medborgarskap, borde man ha motsvarande digitala språkkrav för politiker? Om man har motsvarande digitala språkkrav för politiker som man har för... där har vi många som vill komma in. Britt får komma in för. Ja, men alltså, det är ju alldeles solklart att om vi skulle klara, för att klara övergången från bondesamhälle till industrisamhälle, så behövde vi lära oss läsa och skriva. Nils Holgerssons läsebok var ett av de många fantastiska verktygen för 100 år sedan när Sverige utvecklade sig på det sätt som det gjorde. För övrigt spännande att tänka sig att bara lite drygt 100 år sedan ville ingen bo i Sverige. Det är ett bra perspektiv att lyfta upp i olika sammanhang. Apropå utveckling, och då är det alldeles solklart att det finns motsvarande kompetens för att klara av samhället idag. Så behöver du liksom ett digitalt raster. Och det är ju bara, vad är det, 2-3 år sedan du lärde dig grundläggande kodning från år 1. Det är klart att vi ser sådana saker och behöver ha det framöver. Och vi måste ju göra någonting åt den här tech-galenskapen också. Om det finns någon film som har gjort mig så dystopisk som jag inte har varit på länge, så är det reklamfilmen för Libra. Gå in på libra.org eller så går ni till Blankspot och läser min text av detta. För det är vad som händer när det perspektivet får dominera. Och därför förstår jag inte att man inte tar sitt ansvar och ser till att man kan mer. När man hamnar i de här positionerna. Och då tänker jag mig att det är lite spännande och lite hoppfullt. Vad var det för spännande term du hade? Tvär
utskottslig. Bra, bra begrepp i sammanhanget, eller hur? En chans att du får ut din kompetens bredare. Mattias, så ja, nej, man behöver inte ställa massa formella krav på vad politiker måste kunna för att bli politiker. I Turkiet måste vara 35 år och en kandidatexamen för att bli president. Det ger inte Turkiet bättre president än andra länder. Vi väljer de politiker vi vill ha. Det du behöver se till är ju att ställa krav på partierna så att de ser till att det finns sakkunniga människor i partierna med rätt kompetens och att du har politiker som kan lyssna på dem. Och sen får du se till att det finns människor som då kan förvandla teknikpratet till någonting som politikerna förstår och sen folk som kan förvandla det politikerna vill till lagstiftning som faktiskt funkar med tekniken. Men det behöver inte vara politikerna själva, utan kring alla politiker så finns det liksom en grupp människor som hjälper och ser till så att det blir rätt. Så titta på vilka kanslister, assistenter och rådgivare politikerna har. Det är nog viktigare än vilken formell utbildning de har. Så krav på sakkunniga menar du? Utan digitala kunskaper. Nej, om politikerna inte lever upp till dina förväntningar, välj andra politiker. Det är liksom så vi, vi får de politiker vi får. Ja, precis. Jag tycker att det är ironiskt till exempel i Sverige att vi har en digitaliseringsminister som vi har. med tanke på att samma person var... Ja, precis. Nej, men och jag tror att vi måste ställa högre krav på kunskap om digitalisering. Och då menar jag digitalisering på riktigt. För att det finns så många i vårt samhälle idag som ser digitalisering som att vi bara flyttar över allt som vi gjorde analogt tidigare i digital form. Men det är ju så mycket större än så. Det är helt andra processer, det är andra system, det är ett annat samhälle och det är nya utmaningar. Och har man inte den kunskapen, om man sitter också på EU-nivå, då riskerar man att bli väldigt påverkningsbar från alla håll och kanter och framförallt från de med pengar. Och nu tycker jag också med de här länklagarna, där var det ju som att man själva kände att vi är säkert påverkade av lobbyister så vi vet inte riktigt hur vi ska rösta. Så att jag tycker, och sen vet jag inte, vi ska inte lagstifta som i Turkiet, men då är det också viktigt att alla vi som folk i hela Europa ställer det kravet. För annars så riskerar vi att skabla bort mycket av de rättigheter som vi har faktiskt jobbat ganska hårt för att få, förskanska oss. Seminariet har en ambitiös titel, vi når förmodligen inte till ett enhetligt svar på huvudet, men jag skulle ändå vilja att, eftersom ni alla har varit inne på lite olika tårtbitar att jobba med, vad skulle ni vilja avsluta med att säga det är er tårtbit att bidra med till hur plattformsidentiteten ska regleras framöver? Vill du börja, Mattias? Det måste harmoniseras på europeisk nivå och det måste utgå från ett rättighetsperspektiv när man gör lagstiftningen. Och man måste se till att det finns tillsynsmyndigheter som sen kan få nätplattformar och liknande att faktiskt följa den lagstiftning som finns. Lagstiftning blir aldrig starkare än de instanser som ser till att den faktiskt följs. Engla. Jaha. Nej, men jag är inne på samma som jurister. Jag tror att vi behöver hitta lagstiftning. Det här... liksom plåsterlösningarna och diskussionerna som spretar åt alla håll håller inte. Så vi behöver hitta en harmonisering och vi behöver förstå på riktigt komplexiteten i den här balansen mellan integritet och yttrandefrihet och att förstå att det är där vi hela tiden befinner oss. Så ni tar den här bazookan, kanonen och kalibrerar den och hanterar den med varsamhet? Men vi sätter upp den där skylten på väg in till lekplatsen med förhållningsregler. Ja, och hoppas att man kan läsa. Ja, nej, men jag tänker att jag kör kunskapsracet här. Om man verkligen vill förstå hur illa ställt det är att läsa Per Bolunds kommentarer som finansmarknadsminister på Libra. För det visar vad som händer när man liksom viftar lite på ytan. Och då har han ju hängt med att det verkar lite oroligt med att val påverkas via Facebook och prata bara om säkerhetsaspekten. Det är ju anmärkningsvärt att en finansarbetsmarknadsminister inte lyfter blicken och ser makroperspektiven. På riktigt, om de skulle genomföra det de pratar om där, det är ju hemskt. Så kunskap behövs. Och så att man kan applicera det på det man gör. Precis som Engla och Mattias gör i sin yrkesutövning. Som lärare, som föräldrar och som alla behöver göra. Nej, men jag håller med egentligen i att vi måste gå till kärnan av att se vad är problemet på riktigt. Och inte bara gå in i små grejer på toppen för då kommer vi missa
tåget. Du vill inte välja en toppbit att jobba med själv där, utan... Förlåt, hur menar du? Att jag... jag tror att du är tårtbiten alternativa lösningar. Din riktning att jobba med, så att säga. Ja, min riktning är väl alltså, som krönikör egentligen att se till att fler människor blir medvetna om problematiken. Ja, det kan jag ta på mig. Innan en sista avslutande fråga. Kort. Reglering, stora plattformsjättar. Man har pratat mycket om valpåverkan, bland annat rysk valpåverkan och sånt. Projekt Veritas har precis presenterat ett dokument där de har plockat ut ett antal höga Google-chefer som klart har deklarerat att de jobbar aktivt inom Google för att styra samtliga sökningar så att Trump inte ska bli återvald. Det vore enfaldigt att tro att detta skulle endast begränsa sig till USA. Så, hur tänker man begränsa då Googles möjlighet till valpåverkan när det är vansinnigt viktigt att stoppa det när ryssarna gör det? Ja. Alltså, transparenslagstiftning kring algoritmer. Ja, exakt. Det var ett kort svar på en kort fråga. Och med det så måste vi faktiskt avrunda här. Därför att vi ska ligga om för nästa seminarium som börjar om 3 minuter. Stort tack till Maria Bjärnman och Lilla för er medverkan här. Tack till publiken som är här. Det var inte vi som skulle vara. Det var så vi vill vara.